Tips för tyngre argumentation. Hänvisa till en majoritet. Du ska sälja in någonting, kanske till ledningen, till en grupp kunder, projektledarna, eller kanske ska du sälja in en katt till en hundägare. Kanske inte det sista. Vi är långt ifrån så rationella som vi tror och vill vara. Vi gör i mångt och mycket som alla andra gör. Kanske inte du då. Men där står ju du i dina jeans som du har likadana som alla andra på kontoret. Köpt i en galleria som ser ut som alla andra gallerior. Vi gör som majoriteten. Vi gör som majoriteten för att det evolutionärt har varit tryggt att följa med flocken istället för att på egen hand vandra ut i mörkret och bli uppäten av en tiger. Inom nudging och retorik är det populärt att hänvisa till Majoriteten, eller på latin Argumentum ad populum. Ett exempel. En majoritet av våra hotellgäster använder handduken två gånger. Det gör att vi sparar miljön och städpersonalens ryggar. En majoritet av alla förändringar misslyckas. Därför borde vi satsa på utbildning i förändringsledning. En majoritet av alla lyckade projekt leds av en certifierad projektledare. Därför borde även jag få certifiera mig till projektledare. Sammanfattningsvis, hänvisa till en för ditt syfte och ditt mål relevant majoritet som du kan använda för tyngre argumentation. Argumentum ad populum.